Westlund. Du har varit här i 3 år nu. När Mladoslavovic förflyttades hit för 1 år sedan var vi oroliga. Vi trodde det skulle kunna bli bråk. Men du har lyckats bygga upp en relation. Idag ska du ut på din första obevakade permission. Den innebär att vi ger dig ett stort förtroende, Johan. Om du sviker oss i det förtroendet kan du räkna med rejäla straffpåföljder. När man gjort en grej som du har gjort, Jure, det är inte många som ställer upp. Du får ingen andra chans, jag lovar. Det är inte en jävel som vill ha med det att göra, okej? Okay? Det är ditt peptalk. Tre år har jag jobbat för det. Och så hugger du mig i ryggen. Hur fan kan du göra det? Du är väl inte rätt person om att prata med och hugga folk i ryggen. Men stämma skiten ur dig. Han kommer tro på dig. En dömd knarksmugglare. Du är till och med fan skjutit folk. Jag kan inte sitta en dag till där inne. Jag vet att det finns en jävla massa cash. Radovans cash. Jorge Salinas är tillbaka i stan. Han blåste mig. Du ska släcka honom åt mig. Ingen återvändo, okej? Okay? Du måste ta hela steget över på andra sidan, Jive. Du håller på att vela däremellan, det funkar inte. Det är inte jag. Du satte mig i den här jävla rullstolen. Du är skyldig mig det här. Var är landet någonstans? Vi ser fucking landet i Oruge!